Brunn heter det. Det är stort där nere. Jag såg också väldigt stort. Ja. Men om jag säger coola kvinnor till det, vad säger du då? Jag läste det i morse. Det var till och med något nätverk för kvinnor och de skulle åka till Kroatien. Och det skulle du gärna vilja åka med, va? Ja, jag skulle inte säga nej. Nej, men man kan ju vara spindeln i nätverket. Ja. Nej, men det är Siv Turesson, Turesdotter. Välkommen. Ja, ja, tack så mycket. Är du med i direktsändning bara så du vet det? Ja, okej. Okay. Ja, det är bra det. Ja, här är jag i värmen. Vad är du? Direkt från Kroatien. Är du där nere nu? Jajamän, jag kom ner igår kväll. Jag ska rigga dig för konferensen och jag har träffat hotellchefen nu på morgon. Och på lördag imorgon åker jag tillbaka. På söndag så ska jag ju följa med alla dessa härliga, coola kvinnor. Det är ju över 100 personer nu som ska åka ner. Så det är jättehäftigt. Mm. Och det planet vill jag ju naturligtvis vara med på. Ja, det är förmodligen. Anna, ser du så att du kommer ifrån Abboträsk uppe i Norrland, va? Ja, tänk. Ja, och så blir ja, hur kommer man, hur gick man i det höll jag på att säga, men jo, men det var, jag är född i Jokkmokk, uppväxt i Abboträsk och i Arvidsjaur, för Abboträsk ligger 2 mil söder om Arvidsjaur, så vet man kanske var det ligger. Ja, norr om Stockholm i alla fall, ja. Ja, en bit ovanför. Ja, men du blev nominerad till årets nätverkare 2011, och det passar ju bra när du kommer från Abboträsk då, va? Nätverk, ja, vad dålig Göteborgshistoria. Nu är vi göteborgare. Jajamensan, och du bor nere i Göteborg också? Ja, jag kom ner till Göteborg 99 och då jobbade jag inom flyget. Jag var flygvärdinna för bolaget Skyway. Jag har jobbat för dem i många år och hamnade då med bas på Landvetter när de körde igång sina flighter till Helsingfors och Bryssel under den perioden början på 2000-talet. Mm. Men du, det här med coola kvinnor, vad är det för någonting? Coola kvinnor, ja du, det kan man säga att kortfattat det är ju ett nätverk för kvinnor som vill inspireras och motiveras och att, ja, synas och höras lite mer och våga ta plats och framförallt inspirera varandra. För att det handlar om här, att jag tycker att vi behöver förebilder och det kan vi aldrig få så mycket av. Väldigt många kvinnor att inspireras av och ja, när vi träffas och får höra varandras livshistorier och om deras företagande. Vi har ju många företagare som är med naturligtvis. Vad har du själv för förebilder då? Välkomna. Vad har du för... Mina förebilder? Åh ja, det finns ju väldigt många. Jag vill nog säga så här att det behöver inte vara en kändis eller någon som... Visst, det finns ju. Vi har ju Moder Teresa, vi har... inom media har vi väl Oprah Winfrey och ja, det finns många kvinnor att inspireras av och tycka att oj vilken resa hon har gjort och kan hon så kan jag. Vi får ju tänka så, men jag tycker man ska låta sig inspireras av kvinnor i sin närhet och lyfta fram kvinnor som gör många fantastiska saker i det lilla men som ändå har stor inverkan och påverkan för människor i deras omgivning. Mm, och vi har ju faktiskt haft många framgångsrika kvinnor, unga kvinnor här i Göteborg, liksom bland annat som en bra föreläsare också. Ja, Stefans dotter, eller handboll, Sivehof tidigare och sådär också. Så att, det finns mycket att ta. Och nu, ni ska inte bara sola och gotta där nere, vad ska ni göra mer? Nej, verkligen inte. Även om det är jättevarmt och soligt här just idag. Det kommer ut förhoppningsvis åt veckan också. Men vi har ett fullspäckat program. Vi har på 3 dagar så har vi bjuder vi på 40 programpunkter. Vi har föreläsningar 6-7 timmar per dag och sen har vi även fritid där vi ska kunna koppla av och vara ute i sol och göra vad vi vill. Mm. Och så ses vi på kvällarna och vi har ju alltså 30-tal föreläsare med oss ner. Ja, du vet ni vad ni ska ha att göra i alla fall. Ja, och om jag kan säga så här på tema företagsamhet, entreprenörskap och ledarskap men även hälsa och personlig utveckling. Det är ju ändå ämnen som vi alla behöver hela tiden fräscha upp och dela med oss av här. Vi har ju med många som är väldigt... Vet du vad? Du skulle passa jättebra som politiker, för man får inte en syl i vem man ska ställa några frågor. Du kan verkligen prata med meningarna i munnen och så vidare. Och det ska du fortsätta göra nu också, för jag vet att du är där nere, som sagt. Jag kan väl säga bara så här, att jag pratar så mycket nu, det är ju för att jag är så oerhört taggad. Ja. Förstår du väl? Jag förstår det. Den här upplevelsen att få man ner och få med sig så många härliga människor, så att det är ju... Jag är hög. Ja, det är jag. Det hade jag också gjort om jag hade 100 kvinnor som skulle vilja lära sig. Vi är intresserade, även 100 män
Skulle också kunna lycka till nu, säger vi till Siv Huvudsdotter. Ja, som alltså nu idag i Kroatien kommer hem imorgon och åker tillbaka på söndag med sin resa. Tack ska du ha för att vi ringde där nere. Tack så mycket. Ha det gott. Hej. Hej. Ja, vad säger du då, Jörgen Hösman? Har du varit någonting, va? Ja, kanske Kroatien. Och... Mm. Är du egen företagare? Ja, det är jag faktiskt. Ja, kanske skulle du hitta på någonting för män? Kan jag göra samresa nästa år? Ja, jag tror att det finns för det är överflöd, så att säga.